Det var en gång en källarlokal i stadens utkant som inhyste en fäktningsklubb med tre stycken medlemmar. Den första medlemmen var en fäktare av samurajtyp. Som med sitt vassa samurajsvärd kunde klyva både motståndare och apelsiner och annan liten frukt. Den andra fäktaren var mer klassiskt skolad och fäktades med värja. Allé! Och så fanns det lite nybörjarfäktare som än så länge bara fick fäktas med tandpetare. Ja, en eftermiddag när de kom till fäktningslokalen så märkte de att samurajsvärdet var helt trubbigt som en smörkrig. En värjande var slag som en kokt spaghetti, vilket alltså kör allé! Men... Den var söndertuggad och liknade ingenting. Så de tre fäktarna beslöt sig för att snöra på sina rullskridskor och skata över staden. För att på så sätt kunna skata bort till grannfäktningsklubben där de hade jättebra vässningsutrustning för alla sina svärd. Så slår de på sig sina rullskridskor. Och gjorde sig redo för att skata över staden. Och först så kom den lilla skejtaren fram till en stor korsning. Mitt i den korsningen så satt en raggare med fönstret nerrullat, armbågen ut och rökte raggarcigaretter. Lyssna på rockmusik. När den lilla fäktaren med sin tandpetare kom rullskridskoåkande fram till raggaren så sa raggaren: här kommer du inte förbi med din tandpetare. Men vadå, vad skulle jag kunna göra med min lilla tandpetare? Jag kommer skära hål i mina däck. Jag kan inte skära hål med den här lilla tandpetaren. Den är jättevass. Jag ser det, din lilla värja. Tänk att säkert skära er raggar. Det kommer nog att ta hand om. Okej, jag låter dig åka förbi idag. Så lillfäktaren kunde fara vidare. Så kom då mellanfäktaren på sina rullskridskor med sin slaka spagetti värja fram till raggaren som sa: här kommer du inte förbi med din värja. Jo, släpp fram mig, jag kan inte. Nej, du pajar mina däck med den där värjan. Kolla, den är som kokt spagetti, som ett fiskesmör. Min brorsa nu, samurajsvärd, kan säkert skära jättefarligt. Ta honom. Okej, jag släpper väl förbi dig då. Jag ska ta honom. Så kom då, samurajfäktaren. Jag ska ta honom, samurajsvärd. Höjde sitt svärd. Jag ska ta honom. Den här samurajfäktaren fick syn på raggaren. Så tittade fäktaren så snurra sitt svärd. De blev genast kära, raggaren och samurajsvärdsfäktaren. Oh yeah.
fastnade i en djup kyss. Inifrån svärdsfästningslokalen så kunde man höra: hallå! Alltså ni, jag dör på fästningsgrejer här. Jag fixar till tandpetan. Jag har rätat ut bergen. Nu kan vi vässa ditt svärd. Men samurajen sa: nej, jag ska aldrig fäktas mera. Jag har funnit kärleken i raggan och det är ett värde större än allt annat. Jag skänker mitt svärd till grannklubben och så får ni fortsätta fäktas. Och på så sätt lever de alla lyckliga på olika håll i alla sina dagar. Snipp, snapp, snut så var en!